hög tide, där jag är insatt av Gud som en pedagogisk kalender genom året, där vi ska minnas frälses historiska händningar. Det börjar med den sjuande dagen, shabbas, kvile, fest, högtid, ritual. Så fick vi påske och minnas den stora utfärden från Egypt, där de gick till templet kvart och slaktade påskelammet, gjorde sina förebuingar och feirade påske i kvart hus i hela Israel eller där de befinner sig i världen. När alla ger det samma på samma tid, så bygger jag upp till högtid i folkhand med planläggning, ger mål, ordnar i stand och blir sig, så blir detta en speciell atmosfär när ändlig högtida är där. Och meningen är att detta ska göra intryck i själ, ånd och kropp. Det ska fäste sig det vi feirar och alla sanser blir brukt. Och det är nästan som vi är till stades när det skedde, utfärd av Egypt, vid stallen i Betlehem, på Golgata-korset. Vi var där när det skedde första gången, och historia blir gjort levande igen och igen för nya generationer. I Norge så är det kanske allra mest julfeiringar som har fästat sig. Själv om vi kan märka loko av det samma på våren, när vi feirar Golgata och uppståndelsen, och allt verkar samman och vi lägger till våren, när nytt liv av döende gror och vi ser Jesus i vårt inre gå ut av graven. Och när julen närmar sig, så bygger vi gärna på barnhagen eller på skolan och lägger julepynt. Det husar vi gjorde en hel månad för, och vi slapp många av dessa kedliga fagar. Det var mer kjekket än vi gjorde. Vi bakar. Och när det närmade sig lite till, så var det Santa Lucia. Vi lärde om julevangeliet. Hemme hade många adventskalendrar. Och åpnade en luke och en choklade för kvar dag. Visst du var smart, så kunde du sticka fingrarna in och lirka ut någon framtidiga chokladbitar. Man tände lys. Fire lys i advent och täller ner. Man gläder sig. Och ute är det mörkt och kallt. Och inne ger vi stand med lys och glädje. Vaska huset. Sätt upp fuglebang. Det har jag inte fått tak i år. Som fuglen äck. Men har hävit något brödskalka och gamla hamburgerbröd. Nog och ge något käckt för dyra i fjolset. Kanske ger hjärtat lite extra god mat. Och för att inte snacka om allt det tjecka som är på tvn, som kanske inte har något med Jesus att ge, men Home Alone, Tre nötter till Askepott som vi fick höra här, Tante Pose, där jag lärde mig uttrycket fruen timmer, som jag ofta brukar med lite sån sint på kona. Och många andra filmer. Många där gleder sig till maten på julaften. Vi hade alltid pinnekött när jag var liten. Nu är senare tis är det grandiosa, och i år för första gången så är det pölsegratäng, och det gläder jag mig till. Nu kunde jag gleda sig till att familjen ska samlas, gå runt juletreet, spela spel, ha lejka, de vuxna har tid till kanske ting som de inte har kunnat till vanligt. Jag husar vi spelade monopol till långt utöver natta. Och vi kunde vara uppe så länge vi ville, äta julgotter och pepparkaka till vi fick ont i magen. Själv så är mina goda juleminne knytt upp till mina bästa föräldrar, mormor och morfar. De hade stort hus, rum för alla. Det var fyr i peisen och nock av allt som var gott. De hade omsorg och godhet i sig och lagat till jul på staselig vis. Och när vi måtte vara andra stadar någon få gånger, så blev det aldrig detsamma. Och precis klockan 17 satte vi oss till bors. Då hade kyrkoklockan ringt en timme och sönguttarna skulle börja synge. Och vi satt oss ner på sekunden. Allt var klart. Nu startade högtiden. Och alla andra runt i landet gjorde detsamma. Och det var helt stille i gatan.
Så börjar morfar att läsa julevangeliet från sin gamla bibel som han arvade från morsin. Mitt i allt det andra som var käckt och fint, så var det likväl evangeliet om Jesus som var det största. Skulle bara vara det någon få minut, så genomträngde det alla de andra upplevelserna och blev på en måte centrum. Det var det som skapade högtid. För om vi kunde fira att solen snudde och sen reven raskar över isen eller sova vi runt om en enebärbusk, så kan jag lova dig att det hade inte varit detsamma. Jesus blev född, det firar vi. Han kom till jorden. Och de hade väntat på han helt ifrån Edens hage när Gud sa till slangen: du ska bita han i helen, men han ska knuse huvudet ditt. Och sedan den gången så såg slangen sig över skuldra och tänkte: är det Abel, Noah, Abraham, Isak, Jakob? Josef är det. Han står ut bland sina bröder med en färgrik kjortel och sol och måne ska böja sig för honom. Han är garanterad. Han pekade av dagen. Och så var det han. Och inte Moses heller. Eller Josua som hade samma namn som Jesus. Herren frälser. Och så fick de ett klur. Ett lite fnugg av bevis på vem det skulle vara. Han skulle vara från Judas stamme, sa Jakob. Men likväl så måtte ju det vara Samson. Han som gick runt och knuste skallen på alla sina fiender. Men igen och igen tog det fel när de trodde han hade kommit han som de väntade på. Men alla sa man på kvart sitt vis pekade framöver mot han som skulle komma. Det var inte en gång den mäktige kom själv som var nästan 2 meter under backen, brej skuldra med svulmande biceppar. Han var en virklig konge, men han förlot Herren i sitt hjärte. Men så skedde det något. En kvinna fick svar på sina böner. Hon fick en son som hon kallade Gud Höjre. Och han växte upp hos prästen Eli. Och senare i lya mörkret skulle han sig till Betlehemstraktarna, sänd av Gud till att finna den nya kongen i Israel, en av Judas stamme. Han skulle gå till Isais hus. Och den ene staselige son av Isai, en eller andra, gick framför han. Men ingen av dig hade Gud utvalgt, slik ingen andra för heller hade varit den ene. Men så kom han, den lille getaren gutten som var rödkinna, och så salvade han David med den helige ande. Och så gick den gamla testamentliga profetin i uppfyllelse när han stod där med huvudet i Goliat, symbolet på fienden. Det må ju vara han. Men så var det heller inte han, men det skulle komma en efterkommare av han. Hans kongedöme skulle vara till evig tid. En mej skulle vara med barn. En son skulle bli fött. Underfull, rådgivare, en kvist från Israels stund. Sol och ljus skulle gå upp mitt i skuggelandet bland de ringaste ättene. Och så vet jag tiad ättene försvann till bortförelsen till Assyria, och 2 blev sänd väck till Babylon för att hindra att denna ene utvalgte skulle komma och bli född i Betlehem, slik som det stod. Men ve ej dekre från kong Kyros fick de reise hem kvar till sin stad, och de från Judas stamme tog landet i eige. Men så var det någon ifrån Davids hus och ett som busette sig i Nazaret. Och det stod att han skulle bli kallt en Nazareer. Han skulle vara en kvist, en etzer. Så därför måtte det vara slik. Har du missförstått Maria när ängeln sa att hon skulle bli mor till denne frälsaren? Han skulle ju bli född i Betlehem. Men bäst det var, så kom befalingen från kejsar Augustus om att kvar och en måtte ha sig inskrivet mantal i sin by. Och Maria och Josef var av Davids hus och ett.
Och där reiste ner till Betlehem, och där fötte hos sin son, den första fötte, svejte han och la han i en krybbe. Och det var full fest i himmelrummet. Och 10 000 gånger 10 000 av änglar sang den sången vi nettopp höjde. Ära vare Gud i det högsta. På den samma marka där David 1000 år tidigare hade gått och gett seglarna. Nu hade det ändå skett. Nu kom han som skulle knuse slangens huvud på Golgata korset. Han som skulle vara frälsad som Moses till evig tid. Han som skulle vara konge som David till evig tid. Och han är vår frälsad. Han feirar vi idag som om det nettopp skedde i vårt hjärte. Och en dag ska vi feira frälsa och Jesus kommer kvar dag i himmelby. God jul.